Hannas mamma får en fobi. Boken är skriven och illustrerad av Elisabeth Alfons. Hanna bor med sin mamma och pappa och storebror i en villa på Björkvägen. Hanna går i klass 2 och Jakob i klass 3 på lågstadieskolan om dagarna. Hannas mamma är kock och Hannas pappa är busschaufför. En lördag tar Hannas mamma med barnen på en promenad i skogen. Det är höst och de ska leta bär och svamp. Hanna plockar fullt med blåbär. Jakob hittar 3 stora stensoppar och Hanna hittar flera kantareller. Svamparna blir goda att steka i smör, säger Hanna. På vägen tillbaka råkar Hannas mamma trampa på ett jordgetingbo. Plötsligt surrar det fullt med getingar i luften. Mamma springer och snubblar över en sten. Hon skriker till för att en geting har stuckit henne. Getingarna försvinner tillbaka ner i sitt bo. Hanna, Jakob och mamma tar sig försiktigt hem genom skogen. Nästa morgon ska Hanna och mamma åka buss till affären för att handla. De sätter sig på bussen som börjar köra. Då ser Hanna att det flyger en geting i bussen. Hannas mamma ser också getingen. Kom, vi går av och tar nästa buss, säger mamma. Varför då? Frågar Hanna. Mamma svarar inte, men de stiger av bussen. Nästa helg sitter familjen ute i trädgården och dricker saft och äter bullar. Hanna ser att det kommer en geting och surrar bland saftglasen. Hannas mamma springer upp från bordet så hastigt att det nästan välter. Vad gör du? Frågar pappa. Getingen, mumlar mamma. Jag har blivit så rädd för dem sedan jag trampade i jordgetingboet. Eftersom Hannas mamma besvärade så mycket av sin rädsla tog hon kontakt med en psykolog och fick fobiträning. Hon fick då se bilder av getingar, hålla i en död geting och till slut titta på en levande geting. Efter några gånger hade rädslan för getingar minskat. Mamma hade tränat bort rädslan. Några veckor senare skulle Hanna och mamma åka buss till centrum och handla igen. Hanna såg att det satt en stor geting på fönstret bredvid mamma. Men mamma satt still och struntade i getingen. De kom fram till centrum och gick runt i affärerna. Mamma köpte en ny tröja och ett par skor åt Hanna. Sen tog de bussen hem igen. Vilken lyckad dag, sa Hanna. Du har nu lyssnat på en barnbok från Infoteket om funktionshinder. Alla våra barnböcker är faktagranskade av experter inom hälso- och sjukvård. I varje bok finns lite fakta om de svårigheter som respektive bok handlar om. Böckerna kan beställas från Infoteket.